Sista dagen de tre programledarna var instängda I Musikhjälpens glasbur kom den danska filmhjälten Mats Mikkelsen, känd för bland annat Mordkommissionen och Bondfilmen Casino Royale. Och då blev trycket runt glasstudion än mer markant. Mikkelsen är engagerad I det danska projektet Refugees United, ett internetprojekt som går ut på att hjälpa människor på flykt att hitta sina försvunna anhöriga. Problemet är ganska stort. Det sitter massor med människor omkring som inte hittar sin son eller inte hittar sin mamma. Och då är det jättesvårt att fungera I ett samhälle. Och från början min uppgift var att jag skulle sprida budskapet för oss på TV, för oss I tidningen. Så vi kunde liksom få lite finanser och komma vidare med det här. Och det har fungerat ganska bra och nu kör det utan mig faktiskt. Men jag stannar kvar lite därför att jag tycker projektet är fantastiskt. Har du varit engagerad I sådana här projekt tidigare? Nej, inte på samma sätt. Det är klart när man är känd så blir man frågad många gånger om man vill göra det och det och det. Om man ska passa sig in och göra 2000 olika grejer. Mikkelsen är känd för sin rättframma integritet och jobb lär det finnas gott om. Vad gör du nu? Just nu har jag semester. Och ditt nästa projekt? Ingen aning faktiskt, det ska jag hemma kolla på. Och hur ska du fira jul? Jag ska vara tillsammans med min familj och min bror.